Utan bort till delen. Där är Rogne! Och då är det ribban för andra gången ikväll. För Göteborgs del. Abu Bakari vansinnig på Rogne som ramlar i andra läget. Vill ha straff. Boman har nickat i ribban. Rogne har nickat i ribban här i andra halvlek. Han är ju stark. Den svävar rätt högt där han får gå upp och jobba mycket med den själv. Gör det bra där, Rogne, men vill sig inte riktigt.